totalt sett så har vi, ja, vi har över 100 olika nationaliteter. Vårt mål är att spegla samhället så som svenska. Vi har tagit oss upp en våning i McDonald's-huset till det som kallas för business school. Och här inne går man just nu igenom några av de absolut mest viktiga detaljerna i sådana tävling. Det är nämligen bland annat hygien. Och när detta sedan är klart så kommer man att presentera alla tävlingsdeltagarna för de coacher som ska hjälpa dem under tävlingen. Och därför tänkte jag nu börja att räkna upp de olika coacherna. Ja, vad är det som är roligast med att vara med i en sån här tävling? Det är väl att man kan vinna och att den serveras då på restaurangerna på McDonald's. Så att alla kan få njuta av min burgare. Jo, när du gör burgaren så är det viktigt att tänka på att liksom du centrerar såsen som ni ser här. Centrerar allting. Och hur känns det att ha Elin som coach? Det är nog väldigt bra att jag har det, annars skulle det nog gå åt helvete. Ja, det är extremt viktigt med taktiksnack alltså. Det är vinna eller förlora. Så vad är din taktik imorgon då? Oj, jag har fan ingen taktik, jag har inte hunnit komma på den. Men något jävla brutalt ska jag komma på. Är du tvärsäker? Jag är tvärsäker, jag litar fullständigt på han. Bacon, rostad lök och barbecue-såsen är det vinnande konceptet, tror jag. Jag bara tar det liksom som det kommer, allting som det kommer, det är det enda jag kan göra nu. Det är det som är vår styrka inför ikväll, liksom att alla andra de är så på helspänn, så vi kommer att komma in där och bara... Vi vet att den här är säker, han börjar, jag kommer vinna. Så är det bara.